ett lyft spelmässigt ändå i den andra halvleken upplever vi. Hur upplever du det? Jo, men jag tycker att när vi väl behåller bollen och håller i den så sårar vi dem ändå en del. Andra har vi såklart mer boll. Men jag tycker när vi väl kommer upp på offensivkanalen eller första så är vi farliga. Vi har en del lägen. Jag har inte sett reprisen på första målet vi gör som de ser ute. Men den kändes tveksam. Sen har vi en ribba i ett liknande läge. Så att vi skapar en hel del chanser tycker jag. Men det är klart att Djurgården var lite mer bollförande kanske. Hur mycket hade ni pratat om att komma runt just på er höger sida? För jag tycker du får väldigt mycket boll, får tid och hittar Oskar Pettersson ett flertal gånger. Och det är där ni skapar era bästa målchanser. Ja, det var väldigt mycket så under förra året i Superettan att jag och Oskar har en fin kemi, att vi hittade varandra. Han har väldigt bra tajming i sina löpningar. Så att det gäller för mig att pricka bollen där bakom, och nu gjorde vi det vid 1-0 idag. Jag vet inte om vi så mycket pratat om det, utan det faller sig ganska naturligt att vi försöker hitta ytor. Och jag vet att han är väldigt duktig i djupled, så att det faller sig nog ganska naturligt. Men tre raka förluster i gruppspelet, såklart inte den starten på säsongen som ni önskade. Vad tar ni med er från gruppspelet? Nej, men vi tar med oss det offensiva tror jag framför allt. Alltså, vi har skapat extremt mycket målchanser alla tre matcher, lite mindre idag såklart. Men väldigt, väldigt mycket målchanser mot Örebro Landskrona. Det vi får jobba på att sätta dem i mål såklart. Vi har ett väldigt bra läge idag, så går det ribban och jag har något skott och sådär. Så att vi får finslipa detaljer i båda straffområden, men jag tycker spelet har sett bra ut. Okej, tack för idag Samuel. Tack snälla. Tack.